41-39, omkretsen av en cirkel är 100 meter, så omkretsen är lika med 100 meter. Det är också 51-35. Det betyder omkretsen är lika med 2 radien multiplicerat med pi. Om vi skulle räkna radien, så om vi dividerar båda led med 2 och pi. 2 och pi, så den här blir 1 och den här blir 1. Så har vi bara radien där, vi har omkretsen, dividerat med 2 pi. Så radien är omkretsen, 100, dividerat med 2 pi. Det exakta är 100 dividerat med 2 är 50, dividerat med pi. Om det är meter, så det är meter. Eller ungefär 3,50 dividerat med pi. Så ungefär, vad fick vi? 15,9 meter.